kör bara. Ramona Bachmann har Anja Mittag med sig. Schweiziskt och tyskt samarbete. Och så tar hon det där skottet. Och oj, oj, oj! Anja Mittag, 12 mål den här säsongen. 11 på hemmaplan. Tack ska ni ha. Och tack Anja för den. Målskytt. Fantastiskt fint mål. Vem lirar fram? Ja, Bachmann var med från början i alla fall. Sen hamnar bollen hos Mittag. Det är en jättefin prestation av både av Backman och Mittag. Hon söker sig ut här så att hon får den här ytan. Anna Ahlström vågar inte kliva på ordentligt och låter henne få 2-3 meter. Då kan hon bara lägga in den med sin vänsterfot eller bara lägga in. Det är en fin prestation. Man måste vara nära. Nära. Men det är ett väldigt, väldigt bra avslut från Anja Mittag. Och det är 1-0 för Elfsborg med Malmö hemma. Och ni ser statistiken här. Tre skott och ett över också. Oj, oj, oj. Slarvigt kommer pressen på gratisläge. Och hon hittar luckan. Och det är 1-1. Den slarvar ju Malmö totalt. Ja, vad jobbigt för Wilhelmsson som lyfter på foten alldeles för mycket där. Men påpassligt av press. Ja, det är, vem ska annars göra mål för Göteborg, höll jag på att säga. 10 mål den här säsongen nu. Eka har gjort 4, ligger närmast. Kolla här ska ni se. En supertavla verkligen från Emma Wilhelmsson. Ja, och det är inte många millimeter. Hon får in bollen där runt Dora Elgadotti som ändå kommer ut och gör sig stor där. Hon cyklar hit. Bra boll mot Backman som ligger offside från klubben ryggen här. Backman, hon brukar inte missa. Törnqvist, Törnqvist hamnar på ett läge, men det är inte Backman. Håller undan och sätter dit ledningsmålet. Och då ställer sig publiken upp och applåderar. Allsvenskans just nu hetast i alla fall spelare. Äntligen får hon göra det där målet som hon har längtat efter. Och hon gör det riktigt, riktigt bra. Hon håller balansen där, trots att hon kommer i närkamp med Jane Törnqvist som kommer på efterkälken som faktiskt håller i henne där. Ja, kolla, kolla. Och där så ramlar hon också. Hammarström väntar lite länge tycker jag. Hon borde kommit ut lite, lite snabbare innan Backman får kontroll på bollen här. Hon står kvar väldigt länge. Men det är en jättefin prestation. 2-1, Ramona Backman. Som du säger, hennes första allsvenska mål.